Hej, Madde Mad Cake. Hej. Vilket roligt namn, liksom galenkaka. Hur kom du på det? Galenkaka. Ja. Nej, men det började som så att jag jobbade på ett bageri för länge sedan och gjorde mycket tårtor. Och då började jag göra tårtor på fritiden. Väldigt höga, stora, mycket grädde. Lite galna? Ja, lite galna. Ingen sugar paste, utan det var frukt liksom, och grädde. Massivt. Vad kul. Så då var det Mad Cake från början. Sen så började jag måla lite grann. Och då var det både tårtor och tavlor blandat. Men sen bestämde jag mig för att det är roligare att tavlorna heter Mad Cake. För det är ingen logik. Nej. Eller det blir spännande. Så kan man ju ställa den frågan som jag gjorde. Ja, vi kan väl, ska vi liksom visa upp och titta på någonting som du har målat? Jag tänker, får man säga så utan att du blir ledsen nu? Jag tänker påsk, för det är lite sådana färger. Och så är det, det är någonting med det här, så det kan ju bero på att det är påsk som jag gör. Ja, jag ser. Men vad är det här för dig liksom? Vad står det för? Den här är ju en uggla som har blivit populär. Det blir ju aldrig samma sak varje gång, för jag skissar ju inte innan. Men själva principen med ugglan blir ungefär likadant varje gång. Och sen så stökas ner. Och den kommer från början från en kompis tatuering. Han har en fin uggla på sin bakarm. Och då frågade jag, får jag göra en Mad Cake-variant av den? Och sen blev det så att den blev väldigt populär och flera ville ha den. Så du upprepar den här ugglan liksom? Annars är det inte så många tavlor upprepar, för det går inte. Men det här har blivit en sån här favorit som kommer i pris, fast med lite olika färger eller? Olika färger, och det är ju svårt när man bara drar så här och får det likadant. Och är det här, nu vildgissning, lite utifrån att du skvallrade innan, men det här, nu håller jag liksom riktigt tummarna för mig själv, är tusch. Ja! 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 det ser faktiskt lite ut som tusch. Ja, nej, men det där är en tuschmålning, och det var väl, det började med att jag gick och köpte canvas. Jag har inte målat särskilt länge så, utan jag fick för mig att nu ska jag gå och köpa canvas och akvarellfärger, tänkte jag. Men istället kom jag fram med, kom ut med tuschpennor. Yeah. Ja. Men alltså tårtor och alltså är det liksom att du vill uttrycka dig på något sätt som är drivkraften, eller har du alltid målat eller kommit på att tårtor är kul? Tårtor, men måla kan vara roligt. Färg är kul kanske. Ja, färg är kul. Färg och ologiskt. Ja, så tårtorna var liksom lite sådär hysteriska, eller man ska säga. Ja, de var också lite eller mer färgglada. Ja. Och sen så blev det ju så att jag bara målade lite grann, och sen var det egentligen min bror som triggade igång den ännu mer. För han gillade det han såg och bara mer. Så blev det en ting av more too much. Så om din bror inte hade funnits, då kanske inte du hade fått bekräftelsen som gjorde att du kände att jag är rätt bra faktiskt. Nej, men exakt. Det var ju många som bara, det var ju tack brorsan, får jag säga. Ja, tack bror. Ja. Så det var ju många som gillade det, men det var han som verkligen så här pushade, så jag bara målade hjärnet. Ja. Men vad började? Kommer du ihåg vilken som var din absolut första tavla? Och vad var det för material? Canvas pratar du om. Ja, då var det ju 3 stycken canvas. Och så gick vi därifrån med tuschpennor istället. Så att jag gjorde slottet, Uppsala slottet tycker jag väldigt mycket om. Så den gjorde jag. Och sen så var det vår lägenhet från utsidan. Och sen så var det en bild på mig och fästmannen. Men då måste jag fråga mig, så blir nyfiken. Slottet är ju rosa. Fick det vara det även på din tavla? Det var nog lite diffust och lite rött och lite blått, tror jag. Exakt. Ja, så att nej. Lite med det. Det får inte vara vad det är. Ja, okej. Okay. Men sen då, hur mycket hur stor del av din tid ägnar du åt att måla? Gör du någonting annat också, eller är du bara konstnär? Lever du på att vara konstnär? Nej, utan jag jobbar som butikschef på Peak Performance. Mm. Så det är det som är, jag har andra huvudsysslor. Ja. Och det här är mer hobby. Ja. Och var tänkt som en hobby. Men sen så lägger man ju upp lite grann då och då på Facebook och Instagram, och folk ser det. Och sen så blir det bara... Och så säljer du via, förstås, du ställer ut här på Galleri Sightguest, men sen så säljer du också via Instagram och Facebook lite då? Lite privat, ja, men det är först nu som de har fått prislapp på sig. Så, att, så innan så har jag inte... Så innan dess fick man bestämma själv, sådär, att, eller tala om att jag är beredd att ge? Eller. Ja, och så sa jag nej. Ja, du sa nej? Nej. Nej, du vill inte sälja alls. Jag vill inte sälja alls. Nej. Så de ligger, många ligger fortfarande i mitt block, och så har jag sagt nej, inte den. Inte nej, den. För att de är för kära. Ja, eller? Någonting. Okay. Vissa, man fastnar lite så. Så nu först, 2020 med det här kära året, så har man haft ganska mycket tid. Så just nu det. Har det exploderat ännu mer. Mm. Ja,
Så nu är första gången jag sätter pris på det. Och då så tänker jag också att det ska vara galet. Så att det kanske tokiga prislappar. Liksom. Galet billigt eller galet dyrt? Åt andra hållet, ja, galet dyrt. Galet dyrt. Tycker du det bara eller tycker andra det också? Är det svårt att sätta pris på någonting man har gjort själv? Det är svårt att sätta pris, ja. Mm. Det är jättesvårt att sätta pris. Och jag tycker väl allmänt att konst och hantverk ska vara dyrt. För det finns en grej av det. Och jag tycker att det finns så sjukt mycket fina, speciellt här till exempel, konst. Ja. Och sen så tycker jag att det är för lite priser. Ja. Och då vill jag spåra även där, för min del spelar det inte jättestor roll om prislappen så, utan vill någon ha den så vill man ju ha den. Ja. Så det är lite mer statuera exempel också, att jag tycker att det ska det. Upp en trappa. Du vill inte att konstnärer ska prisa ner sig utan tvärtom ta betalt för det är så fina sin kreativitet. Ja. Så trätavlorna som jag har, de är dyra, de här är tuschen är logiska. Ja, så trätavlor och tuschtavlor. Och vad är favoriten då? Vad är roligast att göra, tycker du? Trä är jättekul. Ja. Trä, det är tungt och stort och det är mycket och det är... Och vad får du tag på materialet då? Det började faktiskt med att grannen till mina föräldrar byggde ett hus. Och vi såg att det stod slatt playboardskivor mot väggen. Så jag tänkte att det där kan ju vara kul att rolla lite vitt och sen gå bananas på. Och då fick jag dem av Så du knackade på och sa, ska ni ha det där? Ja, exakt. Det ligger någonting där. Ja, vad kul. Ja, så började det. Och sen blev det då 5 stycken stora på trä. Mm. Minns du vem som såg dina tavlor först? Alltså efter brorsan så att säga. Vem utanför familjen om man säger utanför så, såg familjen. Dina tavlor först? Ja, men då har jag ju en handfull med kompisar som blev helt jättekärade ner sig totalt i färgerna och regalna. Så du började i kompisgänget liksom? Ja, det började med kompisgänget, absolut. Och då tyckte de var fint. Gav du bort då eller fick de köpa? Nej, jag gav bort 10 stycken. För att sprida, liksom, skapa just det. Lite. Så, ja, men jag ville fortfarande inte sätta ett pris på det då. Nej. Men blev det ringa på vattnet via kompisarna så att kompisars kompisar köpte? Kompisars kompisar och släkten och släktens kompisar. Och, Har du jobbat någonting med media sådär? Försökt komma ut liksom, och få någon att skriva om att du målar på något sätt? Eller hur jobbar du? Nej, inte direkt så. Min bror är grafisk producer. Han har gjort en jättecool art show till mig. Jaha! Ja, så att det är en digital art show som släpptes i början av 2020, vilket blev väldigt lämpligt med det här året. Så att, bra bror, säger bra jag! Bra timing! Ja, ifall han tittar då. Bra brorsan. Det var ju riktigt, riktigt bra. Han inte bara gillar det, utan han har lite koll på också. Det var inte så här bra syrran. Är det storebror eller lillebror? Ja, det är storebror. Jag har 2 äldre bröder. Ja, båda är jättesupporting, men det är speciellt den här Daniel som är väldigt... Jag blir lite avundsjuk på dig. Jag har en fantastisk lilla syster, men det med storebror, så det har jag alltid önskat mig. Då ser jag värdet av det nu då. Ja, men det är verkligen det. Ja. Alltså han gjorde den här fantastiska digitala artshowen och den har jag skickat runt och spridit till gallerier och så. Mm. Så nu är det ju faktiskt så att jag har fick jag frågan från en spansk konstbok som ska släppas i höst. Vad roligt! Där de headhuntar 50 stycken konstnärer. Plockar ut några som de tycker att det här är lovande konstnärer som kan bli någonting av. Och så får man vara med. Så ger de ut den till gallerier och museum och konsthandlare. Så nu ska du bli internationellt känd? Ja, nu är jag klar. Nu stökar de lite här, men vi får prata lite högre så hörs vi ändå. Jaha, är det en dröm eller att du ska lina dig på det här? Nu lyssnar inte din arbetsgivare här. Nej. Nej, men det var absolut inte så från början. Nej. Absolut inte. Och det är också därför jag tror att nu, jag har nu är du riktigt fest. Nu slänger de glas. Slänger de glas här också. Det behöver jag inte om det heller. Ja, nej, men är det en dröm? Eller känner du att det är liksom jättelagom att göra det här på hobby? Ja, men lite, om jag nu får kalla det för lite hobby. Hobbynivå. Ja. Absolut. Det är ingen dröm. Nej. Från början så... När jag gick liksom i skolan och sånt där. Måla. Jag har alltid gillat att måla. Men man ska ju måla väldigt noggrant och fint och realistiskt. Då var det så. Mm. Så därför är det här aldrig någonting som ens gett en tanke. Så då, det var inte roligt då när du var tvungen att hålla dig innanför de här strecken? Jag måste sväva ut lite. Det är då du trivs. Ja, då är det roligt. Ja. Har du någon sån här dröm? Har du någon sån här, någon gång ska jag måla? Något som är stort eller lite svårt eller så att du känner någon gång. Ja, jag fick ju det första betalda jobbet jag gjorde. Det var street art åt Vasakronan i Påvelstickades gränd här nere bakom rådhuset.
Och där har jag målat en Uppsala hyllning som är en fågel med slottet såklart. Det har du gjort, den är jättefin. Ja, vi visste inte att det var du, men jag vet hur den ser ut. Ja, jättekul. Ja, så den, sånt var ju, det är så kul. Så jag skulle vilja bara ha en hel vit vägg och bara kunna gå bananas. Ja. Men du säger så här, Uppsala kommunen när ni tittar på det här, kom ihåg det, en hel vit vägg bara så kommer Mad Cake och förgyller Uppsala. Gör oss till någonting att komma och titta på ur street art synpunkt kanske. Ja. Ja, det kanske kan bli en ny genre när man åker runt liksom. Och då ska vi vara bäst på det. Ja, eller hur? Absolut. Ja. Vad roligt. Så något sånt. Och sen, ju större desto bättre. Ja. Alltså stora canvas, allting sånt vill jag göra. Häftigt. Men jag kan inte spara allting, jag måste ju veta att man först... Mm. Ja, någonting som du vill berätta som jag inte har frågat dig om. Vad kan det vara? Principen bakom, ja, kanske. Ja. Jag skissar inte innan utan jag bara drar lite drag. Förutom med ugglan då, uppenbarligen. Ja. Men annars så drar jag bara drag och sen så tar jag ett steg tillbaka och så ser jag vad det blir. Vet du innan vad du ska måla? Eller blir det liksom som att det växer fram? Ja, det växer lite fram. Så att... På träet så är det verkligen så, stora grejer. Då börjar jag oftast med att jag rullar en vit och sen så häller jag färg på den hit och dit. Och sen så står jag och stirrar på den ett tag. Liknar och så ser det något? Ja, exakt. Jag hittar någonting i det här och då kan jag hitta någonting. Ja. Men med målningen såklart, Frankie Hart heter den, fågeln i gränden. Den är såklart att jag var supernoggrann med. Där kan jag ju inte göra fel. Nej, det är lite skillnad. Ja. Så därför är det faktiskt enda gången jag skissat innan och så. Jag förstår. Ja. Men stort tack till dig då, Mad Cake. Jätteroligt att prata med dig. Och nu finns du på Gallery Side Guys. Nu har jag 5 tavlor här. Härligt. Tack. Tack.